50 languages. Tjugosju. In the hotel. Arrival. På hotellet. Ankomst. På hotellet. Ankomst. Do you have a vacant room? Har ni ett ledigt rum? Har ni ett ledigt rum? I have booked a room. Jag har reserverat ett rum. Jag har reserverat ett rum. My name is Miller. Mitt namn är Müller. Mitt namn är Müller. I need a single room. Jag behöver ett enkelrum. Jag behöver ett enkelrum. I need a double room. Jag behöver ett dubbelrum. Jag behöver ett dubbelrum. What does the room cost per night? Hur mycket kostar rummet för en natt? Hur mycket kostar rummet för en natt? I would like a room with a bathroom. Jag skulle vilja ha ett rum med badrum. Jag skulle vilja ha ett rum med badrum. I would like a room with a shower. Jag skulle vilja ha ett rum med dusch. Jag skulle vilja ha ett rum med dusch. Can I see the room? Kan jag få titta på rummet? Kan jag få titta på rummet? Is there a garage here? Finns ett garage här? Finns ett garage här? Is there a safe here? Finns det ett kassaskåp här? Finns det ett kassaskåp här? Is there a fax machine here? Finns det fax här? Finns det fax här? Fine. I'll take the room. Bra. Jag tar rummet. Bra. Jag tar rummet. Here are the keys. Här är nycklarna. Här är nycklarna. Here is my luggage. Här är mitt bagage. Här är mitt bagage. What time do you serve breakfast? Vilken tid blir det frukost? Vilken tid blir det frukost? What time do you serve lunch? Vilken tid blir det lunch? Vilken tid blir det lunch? What time do you serve dinner? Vilken tid blir det middag? Vilken tid blir det middag?